Tja allihopa och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Jag hoppas allt är bra med er ute i världen för att det mår helt enkelt. Jag vill bara köra lite snabb uppdatering av dagen och som har hänt och sånt. Jag vaknade hållet med oss och käkade två bullar med frukost. Så kraftigt som vanligt, det måste vara imorgon. Och sedan så har jag varit ute på en liten svängpromenad. Några minuter gick det bra. Sen började det regna. Sen så stod det typ på åska så rätt mycket här. Så det har åskat regnat en hel del här faktiskt sen. Under hela, ja, eftermiddags helt enkelt. Har kollat lite på basket och kollat lite på fotboll också gjort. Så det är det jag gjort då helt enkelt. Ska snart käka köttfärslimpa till middag också ska jag. Nice. Ni får skriva vad ni ska göra då, eller vad ni har gjort då helt enkelt. Så hörs och syns vi i nästa video. Hej då!